Står med Broberg utanför Norrporten Arena, har spelarbussen i bakgrunden här. 2-2 idag mot Sundsvall, hur känns det? Ja, det känns ju kanonbra att få med sig poäng från Sundsvall. Det, på förhand var ju en svår bortamatch, det känns ju skönt för poäng. Men samtidigt är det ju tungt att vi tappar, det känns samtidigt som vi förlorar 2 poäng, så det är lite jobbigt. Men det är gött ändå att få med sig poäng, så det känns bra. Återigen från start, hade du räknat med det här innan säsongen? Innan säsongen så hade jag förhoppningar på att slå mig in i starten, ja, det hade jag. Men i och med att jag hade ju sjukdomar och skador i början av säsongen och lite strul så där, så då hade man ju alltid liksom det i baktanken liksom när man satte igång igen. Men som jag sa ju då, att jag var ju sugen att komma tillbaka mer än någonsin, så det tycker jag visade. Och jag tycker jag har de senaste matcherna som jag får starta har visat att jag ska behålla den platsen, så det ska jag. Så klart du ska behålla platsen, det är ingen tvekan. Du har gjort det jättebra tycker jag. Ja. Hur ser kvällen ut? Ni ska vara kvar i Sundsvall har jag förstått. Ja, det ska vi. Och förhoppningsvis har någon skön relaxavdelning på hotellet så jag ska sitta och glassa i. Ja, okej. Okay. Det är synd att inte jag ska vara kvar med det här, för jag har ju bott där så jag kan visa det runt lite i stan. Ja, det vore ju faktiskt riktigt skönt om du kunde göra det. Jag kan rekommendera kasinot. Kasinot? Ja. Jag är bara 19 så jag kommer inte in på det. Okej. Okay. Jag skulle kunna rekommendera en del andra grejer också, men det tar vi enskilt. Ja, vad bra. Okay. Men du, jag tycker ändå att ni ska vara nöjda med 2-2 och ha nu en riktigt skön kväll. Ja, tack. Kanon.